vi ska göra 10 tecken på att du är från gröna linjen. Och jag, när jag gör mina analyser, jag är alltid helt opartisk. Alltså det är bara en objektiv analys baserad på erfarenheter och typ fakta, förstår du? En helhetsbild, en generell uppfattning då gröna linjen är bättre när det kommer till allt. Till och med stan, du vet. Det finns så här röda linjen stan, du vet de här hippie-madippie, de här. Och sen det finns blåa linjen stan, Fridhemsplan, du vet de här grabbarna. Fattar du? Och sen det finns Rådmansgatan. Det finns gärna, du vet de här Odenplan, du vet de här riktiga, du vet riktiga flashiga stan. Till och med i stan, gröna linjen stan är flashigare och bättre. Nummer ett, hur du märker att någon, alltså typisk gröna linjen grej, det är en shuno kan heta Ahmed bin Mustafa al-Bilhalil, okej? Okay? Va? Han kan heta bin Laden. Och han kommer vara blond, blåögd, miskintönt, förstår du? Sen, någon kan heta fucking Erik. Och det kommer vara en 2 meter lång kongoles. Och det är såhär, va? Alltså du vet, det är jättemixt. Gröna linjen är jättemixt. Typ jag är från Farsta. Om ni frågar mig, vilken etnicitet är i Farsta? Det finns ingen sån här topp. Kurder, araber, latinos, habers, kongoleser. Vi har allt. Och det är typ lika mycket av alla. Och till och med folk i gröna linjen är tjock blandade. Till och med när de inte är blandade, de är ändå blandade. Det är alltid någon så här halvmarokkan och halvtunisier. Hur du kan se att någon från gröna linjen också är tilltecken är när det kommer en liga. Direkt du kan se på kvoteringen vilken linje det är. Om du ser bara somalier, blåa. Om du ser bara turkar, röda. Ibland också, om det bara är araber, det behöver inte alltid vara röda. Det kan vara Tensta. Beroende på hur mycket gelé de har i håret och vilka märken de har. Gillar de, du vet, Versace och sen Canada Ghost-västar. Du vet, sådana, de är från blåa. Säger de väldigt mycket, vad heter den? De är från blåa. Annars om det är Dakhri Abri Mabri, det är från röda. Du ser en Habeshliga, du vet, det är från Hallonberget. Det finns alltid en majoritetsetnicitet i varje klick från de andra linjerna. Fast från gröna linjen, det är alltid skitblandat. Du kommer se en gambian, en latina, 2 araber och från olika arabländer. Och sen en fucking svenne. Därför har vi blivit exposed till mycket mer kulturer, vilket har gjort att vi är mycket mer allmänbildade, vilket har gjort att vi är mycket mer smarta. Grejen allmänt, gröna linjen är mycket större än de andra linjerna, alltså rent platsmässigt. Och därför är förorterna också där mycket större. I varje ort så finns det alltid något så här flashigt område i den orten. Fattar du vad jag menar? Men sen alla gick i skolan tillsammans. Vi gick i skolan med folk som hade bastu hemma, och det har varit standard. Fattar du vad jag menar? Så det är för oss, det har inte varit så långt borta från oss, du vet den här idén om villa, bastu, mastu, pool, studsmatta, det känns inte så långt bort för oss. Det är fett såhär, ja men obviously, det finns runt hörnet, det är inte svårt. Också ett tilltäck på att du är från gröna linjen, du har inga problem med att åka tåg i typ en halvtimme, det är inte långt för dig. Om du säger till någon från gröna linjen, ej möt mig i stan, ja. Ah. Om du säger till någon från någon annan linje, ej möt mig i stan, ah shit. Rushit bro, rush. Gröna linjen barn lämnar sina orter mycket tidigare än alla andra. Vi nätverkar fett mycket, mycket tidigare. Vi är inte fast. Oftast folk från röda linjen, majoriteten av deras vänner är från röda linjen. Folk från blåa linjen, majoriteten av deras vänner är från blåa linjen. Men folk från gröna linjen, det är uppdelat, de har några vänner från blåa, några från röda, några från gröna. Gröna linjen är allmänt en väldigt ung linje. Det är väldigt sällan du kommer hitta en ort i gröna linjen där det finns äldre. Det finns ju äldre, men de äldre syns inte. I andra linjer, i andra orter, du vet, det finns alltid en äldre liga, en förening där folk sitter och pratar och bara politiker säger och konspirationsteorier säger. Det finns inte i gröna. Du kommer aldrig se någon över 20 tugga i gröna linjen. Det händer någon gång att man tuggar, men inte en tuggare. Du kommer inte se en tuggare. I varje ort, det finns alltid ett ställe, du vet, så här, man vet att går man förbi där, du kommer se tuggare, och det finns alltid så här samma ansikten man ser, okej? Okay? I gröna linjen, de här samma ansikten och de här ställena där alla är, deras maxgräns är 20. Efter det, bror, ingen står kvar. I andra orter, bror, du kan hitta folk som är 22, men du vet att när du går förbi den här kiosken, du kommer se han stå utanför den varje dag. Ett tilltecken på att du är från gröna linjen, du älskar fika. Du älskar fika. Hela gröna linjen älskar morotskaka. Förutom jag, för att jag slaktade den och nu är jag trött på den. Du kan se en liga på 5-10 grabbar sitta i kaféet och fika. Och dricka kaffe, käka morotskaka, äti. Och det här är thugs. Thugs. Det här är en sak med gröna linjen jag har märkt. Du kan alltid lösa problem i gröna linjen. Alltid. Alltid. Det finns saker i gröna linjen som är kaos. Jag vet, hade det här hänt i någon annan linje, folk hade... Alltså det hade inte gått. I gröna linjen det går alltid att lösa.
För folk är alltid villiga att sätta sig ner och prata. Och inte bara det, gröna linjen, det finns alltid någon som lyssnar på någon. I andra linjen, det går inte att prata med folk. Till och med snorungar, de kommer köra över, det går inte. Det finns mycket mer struktur, mycket mer organiserat. Och sen när det väl händer, det händer. Och då blir det jobbigt för att gröna linjen grabbar kommer sätta sig ner med papper och penna och göra en plan. Gröna linjen älskar planera. Gröna linjen är mycket, mycket, mycket mer öppensinniga när det kommer till guzzar. Eftersom att vi gick i skolan med de här kafferin, de här svennarna, de kom till skolan med shorts och magtröja. Vi var vana vid kött. I gröna linjen, det är enklare att bara fucking gå ut med shorts, en kort klänning, tight klänning. Gör det där i blåa linjen, eller i röda linjen. Så en ort, den jobbigaste, hämta den jobbigaste orten i gröna. Den jobbigaste orten i röda och den jobbigaste orten i blåa. Röda och blåa, det kommer vara jobbigt att gå igenom centrum med shorts. Jag svär på att det kommer vara jobbigt. Men till och med den jobbigaste orten i gröna, det kommer inte vara lika jobbigt att gå igenom centrum med shorts. Jag svär på att det kommer inte vara det. Och inte bara det, guzzar från gröna är allmänt kaxigare. Och då menar jag inte kaxigare i alltså jag menar inte så. Vi är mycket mer feministiska. Guzzar i gröna har fått ta mycket mer plats. Ett till tecken på att du är från gröna, du är inte rädd för fullisar. När jag har varit mina vänner från blåa eller från röda och vi är ute och någon fullig gubbe kommer fram sådär i stan emot oss, de blir nöjda, de blir sådär. Förstår du? Ja, bror! Alltså du vet, varje ort i gröna har en fullisliga. Alkisar älskar gröna linjer. Om du kommer med en ny maträtt till någon från gröna linjer, det är mycket lättare att övertyga dem att smaka något nytt än någon shuno från blåa. Jag gick på en dejt med en shuno från blåa linjen, shuno är nästan 25. Han har aldrig smakat sushi i sitt liv, jag sa till han smaka. Aldrig, bror. Det är fucking bara smaka. Nej, mustahil. Du märker att en shuno är från gröna linjen. Det är inte så skrikigt. Jag snackar inte om att det är märken, det är fortfarande märken. Och folk älskar att flasha från gröna linjen. Folk är värsta divorna, skrytmasar, absolut. Men det är en annan typ av stil, den är mycket mer diskret, den är mycket mer... Du kommer inte se 155 olika skrikiga märken. Grabbar från gröna linjen älskar tunna jackor. Och då jag snackar lite vindjackor. Vindjackor är blåa linjen. Tunna dunjackor, de älskar sånt. Gröna linjen grabbar älskar sånt. Och de älskar halsduk och de älskar jeans. Gröna linjen guzzar är mycket mer neutrala. Det är sällan du kommer se en guzz från gröna linjen se ut som att hon ska vara med på en musikvideo. Det finns. Men det är inte standardstilen. Ser du någon som ser ut som att hon ska vara med i en musikvideo, du vet direkt hon är från röda linjen. Röda linjen guzzar är mycket mer fixade, mycket mer sådär, sådär sexiga. De tar hand om sig själv på ett annat sätt. Gröna linjen tar också hand om sig själv, men vi är inte lika fixade. Jag är fett extra för att vara från gröna. Och en till sak som jag tycker är skitskum med gröna linjen barn. Jag har också det här, vi kan ha jättegettospråk och från ingenstans vi kan lägga tjock avancerade ord och börja prata som svenskar. Våran brytning är att vi går från brytning till ingen brytning alls till brytning så här. Att vi går från dachri angenämt mannen. Alltså förstår du, det där är gröna linjen. Också gröna linjen pratar mycket mildare än andra. Andra har mer så här. Mer högljudda, mer pondus. Gröna linjen människor är mycket mer oblydda än andra. Vi säger nu, om du alltid är här, du bara har varit här, du bryr dig fett mycket om det här, för det här är allt du har. Det här är allt du har upplevt, det här är allt du bryr dig om. Fattar du vad jag menar? Så därför, minsta lilla grej som händer i den här lilla burken, du kommer bry dig skitmycket. Men för någon från gröna linjen, vi växte upp i den här, men vi taggade jättesnabbt till den här. Vi har varit här och chillat. Vi har varit här och chillat. Så när någonting händer här, det är inte hela världen. Vi gossipar, jag ska inte ljuga, vi gossipar, men inte lika mycket på det sättet. Vi djupar inte oss. Du vet folk från andra orter, oh my god bror. Folk kan bry sig så mycket om människor de inte känner. Bror, hörde du mig? Wallah, jag svär på allt. Ja, Fatima sa till mig. Hörde du inte? Pugel. Wallah. Bror, va? Vi snackar skit, absolut, men det är som att vi djupar och så är så besatta. Och en till sak, gröna linjen är mycket mer öppna med sina orrigheter och sina pundarheter. Folk orrar sig och pundar sig i alla linjer. Men det är mycket mer sådär gömt och sharaf och blyg och du vet såhär, och du vet, det är mycket mer gömt i andra ställen. När det kommer till det här att vi är mer bebla, alltså att vi går ut mer, vi utforskar mer. Om du ser en liga med bara röda linjen människor, det är inte konstigt om du hittar en shuno från gröna där. Men om du ser en liga med bara röda linjen människor, det är skumt om du hittar en blåa linjen människa där.
Vi har inga problem med att hoppa in i nya klicks eller hoppa in i en annan ort och bara chilla där utan att det ska behöva vara att vi har problem med våra egna orter. Vi bara fucking rör oss runt och nätverkar, förstår du? Vi är anpassningsbara. Det som är typiskt med gröna linjen är att vi aldrig är typiska typ. När en klick kommer in på en klubb, en klick grabbar, jag kan direkt se om de är från röda eller blåa. Direkt. Direkt. Tjejer också. Jag märker direkt. Men vet du hur jag märker att någon är från gröna? Det är när jag inte märker direkt. De är så otypiska att de blir typiska gröna. In conclusion, vi är bättre. Egentligen den här videon, det är som att jag försöker komma fram till att folk från gröna linjen är bättre eller att gröna linjen är bäst. Det är inte det jag försöker säga. Det jag försöker säga är 10 tecken på att man är från gröna linjen. Och slutsatsen är ju då, gröna linjen är bättre för att tecknena som är på att man är från gröna linjen är ju alla bara bättre egenskaper.